Kritiken växer mot bostadsministern sen han deltagit på en middag där en av gästerna var ledaren för den svenska delen av högerextrema Grå vargarna. Den turkiska organisationen har genom historien kopplats till politiska mord, våld och terrordåd. Mehmet Kaplan säger att han själv inte visste vilka som var där. Ett nätverk för företagare med rötter i Turkiet ordnade förra sommaren en middag för att fira en muslimsk högtid. Här sitter Sveriges bostadsminister Mehmet Kaplan. Här sitter Barbaros Leilani som nyligen lämnade Turkiska riksförbundet efter ett hattal mot armenier på Sergels torg. Och här sitter Ilan Çentürk som är ledaren för den svenska delen av högerextrema Grå vargarna. Jag vet vilka organisationen är och jag känner till att det finns ett antal personer. Men just den här personen som då ska vara ordförande hade jag faktiskt ingen koll på. 1981 försökte en sympatisör till Grå vargarna mörda påven Johannes Paulus den andre i Rom. Grå vargarna är ungdomsorganisation för det högerextrema turkiska partiet MHP och organisationen har kopplats till hundratals mord på politiska motståndare och intellektuella. Jag tycker att det är väldigt illa. Man ska veta att de här Grå vargarna är en fascistisk organisation kopplad till mord på kurder, armenier och vänsteranhängare. Det är ju den typ av organisation som en minister ska äta middag med. Det förefaller fullständigt orimligt att han inte skulle känna till vem ledaren för den här organisationen är. Han är en representant för Sverige i och med att han sitter i den svenska regeringen. Då kan man inte ha samröre med den här typen av personer. I kväll berättar SVT Nyheter att Mehmet Kaplan också haft flera kontakter med den islamistiska organisationen Milli Görüş, en nationalistisk organisation som vill ha ett samhälle uppbyggt på islam. Kaplan har bland annat talat på ett av Milli Görüş evenemang. När det gäller middagen med högerextrema Grå vargarna säger Stefan Löfven i en intervju med TT att det är djupt beklagligt. Statsministern säger också att Mehmet Kaplan måste vara noggrannare. Det är svårt att hålla koll på vem vad alla är, men nu vet jag ju vem den personen är. Tycker du själv att du gjorde något fel, att du borde ha kollat upp bättre? Alltid kan man kolla upp bättre, naturligtvis. Alla kan göra misstag i god tro. Det måste man kunna förklara i sånt fall. Men om man har vetat att det var fascister man satt med, då har man gjort fel. Och det är ju det som måste bli alldeles klarlagt. Ulf Kristoffersson är med i studion. Ulf, hur illa bedömer du läget för bostadsministern just nu? Han är väldigt pressad. Kritiken växer. De svar han har gett under dagen har inte övertygat skeptikerna. Snarare har det förvärrat situationen. Och det här är inte bara en kris för Mehmet Kaplan själv utan också för regeringen och statsminister Stefan Löfven. Bostadspolitiken är oerhört viktig. Där behöver Löfven en handlingskraftig minister, inte någon som är skadskjuten och ifrågasatt. Nej. På tal om skadeskjuten, bombarderad av kritik idag från många håll, även av partikamrater. Så är drevet berättigat? Ja, alltså det är ett grovt klavertramp av en minister att visa sig i sånt sällskap som Mehmet Kaplan har gjort. Det erkänner han nu själv, det har statsministern tydliggjort med skärpa. Men vad som händer nu det är också att de som länge har hävdat att Mehmet Kaplan har olämpliga kontakter, att han har en dold politisk agenda, får vatten på sin kvarn. Och Kaplans svar idag har haft luckor. Han har tydligt tagit avstånd från högerextremism, men han har inte alls varit lika tydlig när det gäller islamism. Och då kvarstår frågetecknen kring vilka värderingar han egentligen står för, vilken politisk ideologi han har i botten. Kan han sitta kvar? Det är högst osäkert. Jag skulle säga att det står och väger det på gränsen nu. Han behöver förklara sig tydligare. Och minsta lilla avslöjande nu som visar på fler olämpliga kontakter, om det skulle ha funnits det, då tror jag att han får packa sina väskor. Tack, Ulf.